God morgon och välkommen till TV4-nyheterna. Här inleder vi med en biljakt som slutade i att en polis miste livet i natt utanför Fredrika i Åsele i Västerbotten. Detta efter att polisbilen kört ner i Viskasjön och ytterligare en polis skadades allvarligt. Mannen i den förföljda bilen har gripits och misstänks nu för en rad brott. Polisen vill i nuläget inte gå in på detaljer kring olyckan, men enligt Trafikverket är det halt på vägarna i området. Det är i samband med ett efterföljande eller förföljande av en bil som både den bil vi följer efter och även polisbilen går i vattnet, totalt och tre personer inblandade. Man har fått upp alla i vattnet, men det är en polis som är avliden, en polis för till sjukhus. Vet man varför den här olyckan inträffade? Nej, det blir ju spekulationer. Det blir det. Det är minusgrader på platsen, så mycket vet jag.